Hei tid, så det atter her vi en noen parti av Gjerstamål, og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamål. Og jeg er enda for å spire, Paul, hva ligger til av hjertet det? Då är så spelat två, det är så spelat i Höjland Lojtje. Har varit mer så karst, så stod det innan. Och särskilt vaknade jag av häst ner och gör en kapitel. Och vers 8 och 9 och 12. Och jag sa ända här, så jag ska läsa det först. Då jag nöjer till frälst vid trygg och till inte att det kan självån, till gava gods. Ikke av verskon, for jeg ikke skal røse seg. Og så kommer det 12. verset, då vi vet små i hansara, skapt og i Kristi Jesu, til gav versk, som gått framman ontan över lagt røyar, av vi skulle livet tøym. Og vi så ikke her at det er 4 versene, det sier at det er bare han som kan frelse. Ja. Och där sådana säger att det är han som kan virka. Och inte vid. Akkurat. Det var så där. Ja. Jag syns inte snett att man vet och i honom. Men det är han, det är gott som virkar och jag kommer jag vill ju virka, det kan vilja så. Ja. Ja, det är känt vers och det är helt enastående. Här ser 3 versen tillsammans. Ja. Det innehalter allt. Ja, det är här är allt. Det innehalter allt evangeliet. Ja. Alla glädjebudskap. Allt som är. Bäge till att komma till lus. Ja. Man är trots bant framan undan att han är i vår dag, men han är rätt och upp vid honom. Ja. Och av nöje är det frälst. Ja. Alltså han har just värst, ja. Ja. Och tar vi så här är kommen till lus det skapt och i Kristi Jesu, ja. Så det här och allt och liv fram efter ligger. Ja, så det är omboj alltså som vi är och sände på i stärk Kristus här. Som det var gott och använt vi och alltså. Och vi be och i stärk Kristus har vi satt vi god. Ja. Vi har satt vi han som inte kände synd, men som god gör det till synd för jag. För jag vet att honom skulle vara rätt för sig gott. Så här är inte näka efter av åkken tog jag att gamla människor har krossfäst vid honom. 4 syndade kan skulle vara lunch. Så vi inte skulle långt tjäna synden. Akkurat, det är så störst att vi må hava, som vi da ofta er inne i, som han er inne i, og i kapitlet framan undan, vi må hava andans åpenbering til hjelpare, for jeg suttje og skilja. Ja. Det är det. Ja, det er det, så lenge som vi ikke suttje henda verlegan, så kunne vi blive vi, selv om vi er kommet til trygg, så kunne blive vi a liva etter det gamla tilstanden. Akkurat. Hva vi halta at vi stander skuld og er nødt til at strujas for at det skal bære til. Ja, akkurat. Ja. Och vi stander ju så stor skuld till Helligantan att han säger inte Helliganta Guds sorg. Honom som det var insikta i egentligen ändlöska det. Säger han ner. Ja. Och Jesus bra han säger att han Det 4. kapitlet. Det 4. kapitlet, ja. Han sitter att det är sant i kapitlet då. Ja. Ja. Ja, det 13. vers. Ja. Gjer ikke allianta Guds sorg, honom som tid og innsikla vi til endurløsningar deg. Og så fer han i gang ved at det som kan jeg lette alt, alle borsløsje og alt ilsinne og alt fløye, alle gengur og
at han være lengt fra tikkun som løys alle rønnskap. Være i tannsteg gav kvart vi anna, miskonsom, så til fyrirgjøva kvart åren, og han så god til å fyrirgjøv tikkun i Kristus. Ja. Så det er enda kapittel. Ja. Ja. Altså det hette det inn i alt det som vi skulle øye, av være gav kvart vi anna, av være miskonsom, så løys at vi fyrirgjøva kvart åren, og han så god til å fyrirgjøv tikkun i Kristus. Ja, ja. Det og det altså dette her Guds verk, til at han hever fyrirgiv okkona. Ja, ja. Det helt og alene Guds verk, og dette verket verer giv okkona etla mila, etla formidla okkon, vi heile andanna. Ja, Så dette Guds natura. Ja. Og tar vi vråta fra her, Ja. det ikke ivast og at det henger sammen ved versene som du leser. Ja, ja. Det gjør anda Guds sorg. Ja, det gjør det, ja. Ja. Han sier med til navnet at jeg ikke gjør noe rom i vers 22, og gjør så alle andre Guds sorg i vers 30. Ja. Og da han har sagt at jeg var djevelen og rom, så sier han at han stålig over stjal ikke langt. Men arbeid helter og gjør vi hånden synne til som godt så han kan heva neka djeva tog i trånger. Og han ikke avlykkelig til hele kommer til av munnen nøy, så som gav til oppbygging, som nå tarvar så teg i høyre kunne få nøye vi henne. Ja. Og det det alt liker at Ja. det nøye. Det så nøye fullt at det nøye atlan veien i jøknene. Det ikke for ikke vi tås om gamla testamentet og Nudja testamentet, eller gamla sottmalan og Nudja sottmalan. Jeg minnes da jeg var begynt å lære å male, så kjøpte vi maling så at det blir høykort, og malen kan handle verlykker som var, jeg synes det skilter til vanlige handlen, og det var det fra nian og i tannhandlen, og her var det som ekspederer i, altså. Man tok bare til og først og ordnet og i det rette handelen. Og en av freie så, altså, jeg tror ikke skilja hvor jeg skulle ha lært det her, gamt det her, lytta blikk, det var lytta blikk. Skulle sikkert bli bruket det nok bestemt, da. Jeg selv var det. Men jeg klarer ikke å genka, altså, for av steater. Det var så tungt. Ja. At det måtte for en igjen at du lette det her som det var til høyma. Ja. Så får vi det en hjertested. Men jeg tror omkant var fremover. Nei. Godt lærte meg en leksje i kjøkkenet til her. Ikke å stjele. Ja. Og jeg må takke henne for at han var sånn grønnlig. At han lærte djevelen få rom. Og så gjør de det. Og så sier han for at det for. Og så sier vi djevelen til at du skal ikke røye mer. Akkurat. Ja. Ja, ja. Ja, det sånn einfalt og enkelt ting, men det øyelig tøtninger mye. Ja, altså jeg møter jeg tøtninger Ja. mye. Ja. Altså, hva det som mestjer eller prekar okra liv og livsførsel, ja. Ja. Så det som handler inn i at når det kommer her til, Ja. hvordan vi skal leva, altså, i fyrir hver nørrona. Ja. Og jeg har nevnt det før, altså, til tar man først for egen oppfyrt, så sørst du jøgnen, alt mye testament, altså alle Jesu tjeneste, og alle brøvene, så sørst du at verset handler om, altså, det uverlig en opprettan av tog som hendte i Orstagærene, og akkurat første foreldre var avløyen, og ta det så færre ut ur nærværende, og skulle leve på sånne ekne forutsetninger, så får det tversinner, og han eldre, han fremer brauermor. Og alt dette her taler om brauer kærleika, eller syskjena kærleika, kan man säga. Og det var det som Jesus kom og oppretta, eisne fylkjena av til fattel som hei vært, ja.
Og vi kan bare huske oss at liv til alle heimeren etter hans nere årene som vi leser her, ja. Men så var frira gjør. Ja, det er frira. Og det er færa være, ta i friar høvdingen kommer, ja. Ja, nødt ja. Men bare huske tanken, Ja. at det er ikke langere vekk enn som så. Nei, nei. Men det blir til, det er jo her problemet ligger. Det gamla mennesker, synda likhamme, Ja. og vi i utgangspunkten er deg og synd og misgjør. Akkurat, ja. Men gjør livande, vi trunner av Kristus. Men det er veldig kjølsomt at det her vi snører sammansetningen av bådskap. Det er ikke bare å, så å si, så nå skriver jeg syndrom her, og så at det er alt sammenhengende. Sammenhengende, ja. Ja, det han sier er bare at det han tar seg om liknende, legger til liknende av, og taler sannløyka hver vi annan, et eller annet sted. Så. Vi er og hver annars limer han, og være til det, så synes jeg ikke at vi sjelden ser til vrøyetikkere. Og så kommer en tankastikk, og gjør vi ikke djevelen og det om. Ja. Det har vært det som hendte til Kajen, av sinne, ja. Det var det djevelen fikk rom. Og for vi kan vite at det er noe i stedet. Ja. Godt sett av igjen. Ja. Ja. For en Jack Solid. Ja. Og gjør så rett så, og gjør så skøft så. Ja. Ja. Så at det er, ja, det sier dere noe med den jeg til Gjerta. Ja, jeg vet at det er noe. Ja. Og det er ikke i byrjan av kapitlet, 4. kapitlet, ja. Ja. Så sier han at jeg anmenner til kontoi, jeg fengen og i herren at liva kattlen og verdia, som du var kattla vi. Og så, hva sier det her? Jo, vi ætlun eimjukleik og spekføre. Vi lengmåe så tid og kærleika ombera hverst anna, og letja tikkun eina vi at vera verande og i einleika andans og i bande friarens. Hvor er det så? Jo, det er et likam og ein ande. Ja. Ein så til kalla til eina vogn og katteltikkara. Ein herre, ein trikv, ein dåpur, ein god, fægir allra som iver ötlun, vi ötlun og ui ötlun. Det er så godt. Ja, alt altså. Ja. At det er så sikna. At det er så avmetelig godt. Altså. Ja. Ja. Og så sier han faktisk vi er her, altså han forklarer, altså hvordan dette her kan, altså hvordan vi kunne få hjelp til dette her. Og her sier han her at men for en enstøkning av åkken var nøyen giv etter måle gav og Kristusar, og så tås han om at han får opp, at tøyste skriften han får opp av hattene for å fenga bostur og gav mennesken gaver. Hette året han får opp, hva er det annet enn at han først får nye til den lagre parsta gjerne, han som nye får eisen til han som oppfår i alle himlar, for at han skulle fylle alt. Ja. Og så sier han, hvordan han så kan hjelpe okken, og han gav okken nekra til apostlar, nekra til profeter, nekra til evangelister, nekra til hirar og lærarar, fire at hine heiløv skulle være gjort fullkommen til tjenesteversk. Lika med Kristus er oppbygging. Og han heldur av fram, her er øyla lenge setningar, inntil vi vinna fram til å være eit og i trunne av sånt gods, og kunnskapen om han, til å være fullvaksne menn, til vakstra marsk, fytlingar Krist. Han stekker her for første gods. Ja, altså at det er marsk her. Det vil jeg vite ofta si, at det er oppnøyligt. Men alt jeg vet ro i honom, så er det jo møvløyde. Ja. Annars er det ikke nevnt det. Til dette marsk her, som heter vakstarmars, fettlingar Krist. Ja. Og tar man så også om ærene som er runden, og nå sier jeg to firmer i bilen, at det 4 år siden vi begynte her. Ja, det er færre fram vi 4 år. Ja, altså, jeg er jo å si at det trykker vi ikke. Vi tar. Men
Det man så la lukka være. Ja. Det var løsning. Ja, vi har langt gjort vel om for 200 pastar. Ja. Og det er bare så utroligt da. Ja. Men man kan være tacksam. Ja. Det er visst. Det er jo med den jeg var tacksam for. Ja. Så man vet ikke at det er. Det är man leter sig alltså det har vi må lära och kom fylla. Ja. Av honom. Ja. Och mer vid ger och kom avmärk vid här alltså. Eller låta kältna renna. Ja. Det gör någon. Ja. Ja. Det är det som sammanhänger som är i ödlon. Som är så gott för att kunna få eja. Ja. Och han säger det så skulle vi ta ett långt och vara på ett, va? För första, va? Och låta dem kasta och räka iar och här. Jag kvar en lartomsvinter talt av snällt och människan vi svika brukt. När sannlagan och tryck för kärleka skulle vi ta något. Växa upp lansar som hötte Kristus. Tog ut från honom var allt lika med sammanbund och samma knott. Vi kvar band i handgevor. Och således växta vuxen som lika med låpitching och kärleka. Allt detta tar det viskan i tillmål i kvar parti fyra sig. Ja. Och så sätter han upp en våtis ner. Det säger inte verset i kapitel 4 att detta säger ta och vittne och i Herren att det må inte långkor leva som höjtningarna lever i tomlöka sinne såns. Det tar blinda i hoxan så inne och gör det löjvekos främmande. Detta stänst av vannkonlökan som tar liv och i allt och jag hjärsta torra för hera. Tar jag ju känslorese gives jobb till skamlöse så tar jag avsjuk och diska att lauransk. Men således var inte, men titta var inte således lärst om Kristus. Ja, det må være med en ekvat. Takka for det. At det verste börjar ju jag smalt unger. Ja. Det må være. Det är alltså ja, man kan stäcka av och huxa om till att hända här najen fallen en lot. Jag måste säga akkurat mer. Jag vet inte kvar jag har varit ju där. Om det inte var fyra bådskapen och kraften i bådskapen. Och det livet som en verklighet. Ja, det jag vet kvar vägläggar big för umera. Och slopp här bara att styra mer fullkomliga. Så var ja, alltså jag är ju att det har varit livet där. Ja. Ja, det är ju verkligen jas. Ja. Tror att jag hade det blev så radikal brytning inom mitt liv ta och han det gaskan och närvaron att det ljusa och så här varmen från honom flotta in i mitt inre människa. Och det bröt allt. Jag har aldrig kunnat bröta själv. Han ekvilian närgängande till han säger till en tvärfyra gosser att tog på sig knåmen för Paulus fänge Jesu Krist fyra tecken till röjningar. Om det annars har hörst om husaltet vi tar så säger han vi tar en nöje gods och är mer given till tickare. Och att vi åpenbering kvar lögndarmal med konstgörs så det som är stått framåt har skrivit till tickare. Ja. Alltså åra lägger upp till en otrolig uppvärmning från honom till åkon och så gör. Ja. Från åkon till andra. Vi minns det, jag var inte sjukstånd i Jaren. Så var det en fra Vavon som la her, som
pratade vi den och låt sig. Och så vill jag så fortalte jag mig kvar släkt och jag var det och så en ombudsman och funnen inte var giftere Sarvaje. Och det blev en stor släkt på Kjortøya och här är flera som byggde i ett som här var bo i Møvaje, ja. Och ta i så här sista badden som mamma var där. Dag och så har vi tale här i kyrkan i Møvaje tvärför. Tog jag att det är ängst att det. Så minns det dagen och färna så sitt ta i Erveblad. Så kom präster och sett sig vid syna med där kvinnan och pratade med mig. Hon ville veta kvar jag är last och såret. I sin ögon jag har bara haft en vanlig skolgång, alltså jag tjejer och så tekniska skola och tog jag till lärt till malare det. Men det började så tolja. Det började ta jag var bad. Jag nog mina föräldrar och särskilt mamma mina. Så hon säger alltid att du måste minnas till vad det ska vara. Och jag visste det lika att de inte vi. Ja. Det var det slags att det hon säger så var det bara att öjna som det kunde vara. Och det var att livet till kattleverket som har kattlevertid. Så jag var kommit tryck av Jesus. Och det är så jag avvärskan av mig. Alltså som måtte sådant. Jag gör inte snäcka vad läsa Bibeln men och det är några gåva män som är lustar väl efter det tala. Som lade mig in och det som var det landarmal alltså men som nu var uppenbara för mig. Som var en tryckvand, ja. Och hon säger så vemmet att hon var lite gripen av talen, säger hon. Tror jag att det var så det passar så väl till akkurat det som det skulle passa. Alltså till det så här. Den sista baden som hon var. Och det var döttern som bär mig, ja. Och jag säger att det tycker vi också väl till att det här sista baden som mamma var och det vidtjade jag toften, alltså, en jakken, alltså. Det var inte så nämnt att komma och färra som idé. Ja. Nej. Så att det här vi tog fralse som evangeliet ger och kunna vara akkurat som Herren vila. Och vi tog sig sjunta. Men vi är gripna av honom och vi älskar han och han älskar oss. Och vi älskar honom vid hans kärleka. Det ger så arin och så där som Herren vill ha det vara. Det kan jag. Ja. Hat det han vill vi och. Ja, vi och ja. Och här ligger det akkurat i planen. Så var det öle gott att det är folk som läser och studerar och så. Ja. Men det är inte avmarskat till dig. Nej. Hade givet och öll, hade liv. Ja. Det är inte som så läsning inte ett studium. Men ett liv som lever och öll vi tror av Jesus Kristus. Ja, man. Och det är det liv som verkligen någon ikke slapp fram at ta og okkara fyrst foreldre var i oljene. Akkurat, ja. Passar, ja. Ja. Han atleide. Han atleide, ja. Tror jag att leva och innerlig och samfälla vi går tvären. Tjögnom Kristus Jesus som ju döje som en och en likam som okkara och bär så alla synder okkara borstera. Och som skriver ständer att gamla människor var krossfäst. Vi honom 4 synder likam skulle vara lunches. Så vi skulle inte långt tjäna synden, ja. Akkurat. Och Peter säger det, att säger Paulus, och Peter säger det, att han är bält för synder okkara. Inte bara okkara, men för synder alls hamsens. Ja. Är han bält, alltså. Så här är ungen efter, här är ungen glömter. Det ständer klart, då. Ja, allt är klart. Allt är klart, alltså. Ja. Och ta och jag så här i Lukas 24. Här ändan här ta han kan ska läsa det här för en ordan skild till säkert bättre.
Kjøtt att bli upp här att fonda. Han hade börjat vid han som kan bli kallad för Emmaus vandrarna där. Och tar så kommer ut till ändan av kapitlet där han uppenbarar sig för att lärsvän här. Så säger han här att och han säger vitt här hette ormoine som talar vitt kom igen envär chatikon att allt måste gänga ut som skriver om mig och i Moselov, profeten och salmonen så lät han upp vitt herra så där skilte skriftnar och han säger vitt här så skriver Kristus skulle loja och tre dagen rysa upp från hin och deje och säger han att i navn i hans herra omvändning og synda fyrir djeving skal være prætika fyrir öllun folkasløvun og byrjast i Jerusalem. Og at her året prætika ta mestir verlegan at råpa ut, at proklamera at synden fyrirgiven. Og henda her omvendingen her, het en omvend a venda seg til båskapen. Vi har ikke makt i okken sjálvun til å vende okken fra nøkron, men tar vi vende okken til hans herre, så kraften given okken. Tog at her til synden akkærer okken alle tøyna, men tar hon fyrirgiven. Ta misser akkæren sånne makt, og vi lever fritt liva, og dette skal råpast ut til ødel falkasla, sier han. Proklameras, kunngerast, prætikast, Og han kan si at han har selv gjort alt som skulle til for at alt til reia til å komme. Og tog en omvending, verleggende i tanken og i hjertan, det som jeg sier om Brann Tutja, at jeg venter meg til hans herre. Akkurat som faktisk rånsmannen av krossen gjør det, så han venter seg til Kristus, eller til Jesus som hekker krossen. Ja. Og fikk beina veien etter her sannføringen fra Jesus. Akkurat. Og det så helt enastandant. Jeg har også lest at det eisen i Rombrand, det velkjent her i Rombrand Tutja. Nei, to. Her som han sier at Kristus enda lovaren hver en til rettvisen som tror. Og så sier han at rettvisen at trygg sier så, si ikke hjertetøynen, hver skal få opp til himmels. Alltså det så långt vecka ettla till att få Kristus nyer ettla för ska för nyer i avgrundna till att få Kristus upp från hin och dig och allt det här just då kvärt säger hon ta ju skriften säger att åre här när och i munnetöjnon och hjärtatöjnon till åre omtrunna till som vid prætika tog säger han till vi munnen och hjärtar Jesus som Herre och trust i hjärtan god rätt han offrar in och dig så ska du vara frälst. Till vi hjärtan och tror en till rättvise och vi munnen och hjärtar en till frälse. Skriften säger ju ungen och i tror han ska vara skammar. Och ungen måner göt och gricka hins hem ju Herre allra och nå ryker för ödeltej som kallar av han tog kvart han vi kallar av navn Herren ska vara frälst. Det så gott. Det så gott tog att det så kraftfullt och enkelt. Ja, det helt visst alltså. Ja. Det var löje tankarna som var inne i första kapitlet i Efesierbrevet och så. Till Paulus säger han vi vilja Guds apostel, Kristi Jesu. Til inn i høylo i Efesos, de som tryggva og Kristus Jesus. Nei, vi tykker og fri fra gode fjær okkara, og Herren og Jesus Kristi. Og lover vi god og fjær Herre okkara Jesus Kristus. Han som hever sikna okkom i atler i antallige sikning, og gjennom himmelska og i Kristus, og en sånn utvalgt i okkom, og en høymre var grunntaver. Jeg var høylo og avlastande for jeg som sånn. Til kærløyka tilskyldig han og kom frem og noen annet for sånne korsa sier vi Jesus Kristi etter fria røye vilja sånns. Da er et år sånne til prøys som han fakner og kom
vi och in och det ska jag. Alltså det är en sån erkläring av någon som åkare. Ja. Så som ger till samhället sett. Ja. Av stån. Åkare med. Ja, det är akkurat det. Och här är kända verser. Här ändå teker han atra det här om fyrtjeng syndarna. Og I honom hava vid endeløysingsna vi blå I hansara. Ja. Fire djeving syndarna etter nøye rydgjødøm I hansara, som han ryklig lät komma I vrokken. Ja. Och så vi allona. Allon visste de ju vid. Ja. Det han kun gjorde och kun landa mal vilja såns. Ett fria raje synon. Som nej tidigt så jag själv. Om hur så alltid vittlen tojan att han åter skulle savna allt till åt I Kristus. Det som I himlen och ner och det som I jorden ner. Och I honom här vi finns ju arvalot. Vi tog framman undan vår atla till det etter tog som han hej sett sig fyra som viskar allt efter raje vilja såns. För jag vet skulle vara dårt hans atla pröjs vid som framman undan hött och sett väl åkara till Kristus. Alltså det blev bara så om ett lärrygg. Jag var inte kvöj men och I mån och tackla löjve så tas jag alltid vid människor som inte tryggvande. Det är en öliga reaktion. Skapar en reaktion utan. Ja. Hvis det det. Och jag minns en man som ena för sig med ja men Paul frälster sen. Så nu blir så klackar sen. Så nu hur skulle du köra frälster? Jag vet inte om det att du inte ska vara frälst. Och så plattar han så lätt. Så säger han, jag kan möta med pappa. Allt det kan minnas för att jag var smatrangård. Och här kom till trick. Så blev jag gifter här som jag fick nu och jag var vid han. Och det var lyckas som allt. Det var lyckas som akkurat som att ta kvar. Alltså. Och jag levde inte uppställt då. Det är ett omgång till klara lyckas. Det är något som Herren ska släppa verska och jag. Och fick så omätliga kontakt med honom. Det minns det gott och det är så han förde grävar här ur till kyrkan som var till stan så väldigt gärna jag skulle fortälja att han var en tryggvande alltså. Det är inte det som man kanske var känd för med den byggda folk. Jag alltid att vi ser nu också om det så var det nej att han får snacka med mig som han gjort. Ja. Ja. Jag tycker faktiskt att det är röjla näck för tryggvande på handamaten här. Och det som så helder atter är akkurat det här till att man helder att man ska leva upp till. Ja, leva upp till. Och till ötten som gör det som säger ja men jag klarar inte det. Nej, lätt. Och så helder man sig atter då. Och här är det så välsignat att man så ser det att det är inte här och i det ligger. Nej, slett. Men bara att njóta samfället vi han som bor i okkom. Och så kommer resten av sig själv ettla av honom i verlagan. Ja, vet du att det här är så öliga snilt. Jag vet alltså Jan Jeff Javlen i Rom. Att det är akkurat det som Javlen då var. Ja. Och han fer så tullju igång alltså, vet du. Ja. Halt och nirre på den maten. Jag får att han. Ja. Jag rickar så säga. Ja, han röjner alltid att få och kunna hitta efter oss själva. In i oss själva och på oss själva. Och inte sucha Jesus. Ja, akkurat. Sucha han i oss, Kristus i oss. Nettopp, ja. Och det är, ja, det är faktiskt det som är löndamal, att sucha Kristus i oss, vad hon dår där inne, som det har sagt, ja. Och den ingången som vi tar till att ha löjve är så, jag menar, det är så ljus. Han säger att
Han säger här i första kapitlet i Efesierbrevet och från vers 15, alltså igen jag fick höra om tryggtyckare av Herren Jesus. Och kärlöjka tyckare till ödlen i höjlova. Jag vet ju inte helt upp att tacka för tyckon, ta i minnes tyckon vid bön och vinn. Alltså nu är det akkurat som det vet som nu väckna, alltså i stärkristar, kunde inte rätta för det tajmen som komma lusta ett la sucha han. Och han är väl inte helt upp att tacka för tyckon, ta i minnes tyckon vid bön och vinn. Jag godtar åkare Jesu Krist, färger dördarinnar, ska geva till kon andra vorstams, och åpenbäringar till kunskapen se, og oppløse i hjertetikkere til å skilja vevnen og han og kalla tikkon til. Hvordan røyker og i dård arvor hans i mittlen henne i høylova, og hvordan jeg medteligast av kraft hans er. Og okkom, som tryggva, så det som veltjast ikke hans virker, som han vurste jo i Kristusen, da han røste han opprenn og deg jo, og sette han vid høyre hånd så inn i himmelen. Høyt over alle tegn, alle myndløyga, alt valgt og herredømme, og først navnet nevnt verur. Ikke bare hese verult, men også inn i kommande. Og alt leien under føtter hans herre, og gav samkommen i han som hatt i røtlom, henne som lika med hans herre, fyllt av honom, og vi fyller alt i øtlom. Ja. Han en dotter av det her, han ber om at en slår en hjertanstikkere, skilja vågna, og en skilja hvordan ometalige stor kraft hansara og okkur som tryggva. Så det som veldig styrke hansara virkare. Og jeg husker om at her tar jeg vidt, du så mye gammal eisne. Jeg minns ikke annet til enn at vi hadde elektrisitet i havna. Det kom så mye, det kom armøyna tog, ja. Men ut av bygden kom det sett nå. Jeg minns godt, vi har nok tog som man åkte fyrre eisne, men jeg minns godt at man kunne sitte og lust i utvarpen. Ta ble sendt i utvarpen, en særsending, og ljøset ble sett til, og som man kallar det, i imensk bygden. Ja, hva så, ja. Og til å være en øyelig moner å hoksa seg her, det som ikke har opplevd til tøyene, som du har opplevd, til dømes at her vi at skjera torv, for å få hitta, og alt det som skulle til her, og for å ha ljøs, og ha petroleumslamper og annet godt inne for å ta lysa, for kraften og det ført inn i husene til åkken. På en slik måte, elektrisitet hittar jo husene til åkken opp i det, rettelig han ekvån, og det handler helt kraften. Og vi reagerer vi, jo til å ta og sev sløknere. Ta det ganger en tøyme, vi skal ta noen 2 tøymer, 8 ljøs og el, altså, vi tar ikke panikker i åkene, men det et øyla, altså på en måte øyla godt bøylet på disse kraftene, antallige som bor i åkene. Ja, vi skulle ikke prestere noe selv. Nei. Ja, vi nøyta fordel av disse kraftene som bor i åkene, på samme måte som vi nøyta elkraftene i husene til åkene, og i gjeranstedene til åkene, og kunne ikke være noe for 8 det. Det er det han er ute etter. Ja. Han er ute etter å ville suttja til. Ja. For jeg kunne gjøre 90 av det, ja. Nettopp, ja. Ja. Og til en øyne feil til at takk etter motsatt, at nå må vi. Ja, det bare vet man ikke bedre, da. Ja, det er lekker alt, altså. Jeg vet ikke man kan fyrstille seg en i hus som har finnet sentralvarme og finnet ljøs og alt det her inn. Men jeg følte ikke først at vi kan renagere torv og strøyes og strevas vid torv. Altså, det var en hon hadde tog og en skjerma og på nekk og nekk godt å skrive om det. Men andre vil livet til verleggene i det. Slett. Det er ikke tog til det. Nei. Ta verd av tog. Tog er verd til det. Og det måtte gjøre alt. Ja. Det
Det är helt annat tøy vid liv och inte. Ja, det är nog så löje alltså, att jag har också om det. Ja. Ja. Men andaliga kan man gott tåsa om, jag huxar om att man kommer till trygg. Ja. Om att leva ui til gamle tøyene, eller at leva ui til nødje tøyene som kommet vi heile andan til okkona. Akkurat. Ja. Ja. Det han sier om okkon til her i Jørgen kapittel at det er ikke langt fremmant, og det er ikke utlendingar. Nei, det er samborgare hinna høylagra, og husfolkgods. De som oppbyggt av grunnvatlige apostlene, profeterna, og attensteineren er Kristus Jesus sjálvor. Og så sier han det her, som han endrer alltid kapitlen der såleis, at i hånden vil alle bygningeren sammanbunden og vekser til heilagt tempel og i herren. Og så er det sørste verset 22, og i hånden vil østene tid byggt opp vi hinnom til bostadgods i andan. Det är vi hinnom, det är bara inte till att det är bara inte till att säga att det är. Det bara är. Ja, det är inte bara det. Det är samma vi hinnom. Ja. Och i första kapitlet säger han att ja, allt lejan under fötter han så gav samkomne, han som hade i Frötlund, henne som är likamansa, fyllt av honom, och vi fötter allt i ötlund. Alltså vi är likamansara, säger han i första kapitlet. Och i Jörgen kapitlet säger han att röst och upp vid honom, och sätt och vid honom, och så säger han i sista versen, og i honom vera øysene tidbyggt opp til vi hinnom til bostadgods i andan. Ja. Ja. Det är väldigt intressant. Ja, alltså vid i första kapitlet är vi likamansara. Ja. Och i andra kapitlet är vi tempelhansara. Ja. Och tar så komma ut i femte kapitel. Ja. Tar så jag vet att han talar om Kristus och brorna. Ja. Alltså ta vi bror hansara. Nettopp. Alltså allt det är lösningar om okkon. Ja. Så vi där finner vi nej hansara. Jag vet är likam och vi är tempel och vi är bror hansara. Det är stark lösningar och alltså. Ja, alla tøyna. Alla tøyna. Bara det här uttryck här eisne som du läser här det sist här i kapitlen här. At i honom være eisen tid byggt opp vi hinnom til bostad Guds og i andanon. Altså at vi være byggt opp til at Gud bor i okkom. Ja. Her ligger sånne ui som vi ikke enn for å fæta. Nei. Men det avmedaliga, altså dyrabarst og djevant og lovande eisen, ja. Ja, men han tar sig också om till att samma vi ötlon skilja. Ja. Är det här att för Det i 3 kapitlen. Det säger ja. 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 Ja, Han säger här at Kristus vid trunne skal bygge vi gjørst om tykkara, så tid rådfest og grunnfest og kærlega kunne vi øtlun hinnon heiløve være menta fæta kvorbreiten langt den dybden og hatten og kjenna kærlega Kristusar som styr opp om allan kunnskap. Ja. 4 at det kunne ha fyllt vi allar fyllinggods. Det så. Altså. Allan in heiløve. Ja. Ja, samma vi ötlun hinnon heiløve. Ja. Ja. Det är himmel långt här då. Det då. Allan in heiløve vera menta fæta for brøtten langt den død. Og hatten ner. Og kjenna kærløka Kristus som styr opp med allan kunnskap. For at det kunne være fyllt vi allar fyllinggods.
Och så ändrar vi att säga, men hon som ändrar att göra mer än allt. Längt ut om till och vi bia, eller skilja. Efter kraften som vi har konverskar. Hon har varit dåligt i samkomna i Kristi Jesus. Så kan alla tojer och i allt och alla rävar använd. Ja. Ja. Hon har varit dåligt, ja. Hon har varit dåligt, ja. Han sier her i øren kapitlet, sier han om at han reiste okken opp vid Jesus og sett okken i den himmelske heimen, at han i den kommande tøyen kunne vise hvordan og meddelige rykna i hans evig gøske mot okken i Kristi Jesus. Og her i 3. kapitlet tås han om at han skal opplyse ødel om hvordan hushalt i landamalen og fra evig tøyen til å være fjalt og god som alt er skapt, for at mark falte visdom gods nu vi samkomne skulle være kunngjør tikkenen og valtenen og i himle. Altså han tåsar om bæge framtøy og nutøy, at han skal vise ødelen, makten og myndleikon, hvordan stor han selv er. Og han gjør det i jakten okkon, vi at frelsa okkon, Ja. viser han hvordan stor han er, hvordan ryker i nøye og kærlek han er. Og her sier det bare at det er kærleik gods som vi setter opp og mot ødlom til ønskapet som ræver i heimen i det. Ja. Tog at Miskelsens herre har valgt i heimen. Ja. Det er han sier her, at vi det på ikke knømmen i kapittel 4. Ja, kapittel 3, ja. Kapittel 4, tror jeg. Fyrir færen og fra hånden hever alt som færgerøyter og i himmelig og gjør navnsvitt. Færgerøyter. Ja. Ja. Så navnet tjokken er fra hånden. Ja. Og så sier han at han etter rydgjødømme dårta skynar skal djeva tikkuna tid vi anda hansar og styrkjast vi kraft og i innvarstes menneska tikkara. Ja, Kristus vid trunden skal byggva av gjørstan tikkara. Så tid reldfest og grundfest, så kommer det vi ødlån hinnom heilovo. Kunne vi, hvordan det stender her? Vi ødlån hinnom heilovo, Vera menta fæta. vera menta fæta for brøtten, långten, tøvten og hatten er, og kjenna kærløyka kristser som styr opp med allan kunnskap, for at de kunne være fyllt ved alle fyllinggods. Men honom som menter at gjøre mer enn alt, lengt ut om til som vi bygger til å skilja til kraftene som vi og konverskar, honom være dårlig. Altså, det er bare så, Ja. omettelig, altså. Det er akkurat som firmaer som et naturliga menneske sier, ja, men passar du en oi her? Ja, nemlig, ja. Ja. Altså, passar du en oi her? Ja. Ja, det tror jeg at det er mennesker, altså, som ikke kunne brukes, det ble krossfest ved Kristus. Det er tjokken, ja. For at vi ikke skulle tjene synden. Det var enda mal, ja. Og hver kom så på sjur, tror jeg, jo. Og nå venter vi til det som vi begynner vi, at jeg nøy til frels for trygt, det er ikke alltid kun selv om det gav av gods, ikke av verskene, så han ikke kan røvse seg. Tog vi det små i hansara. Nå er det hansara. Tog vi det små i hansara, skapt og i Kristi Jesus, til gavverk, som går fram undan og lagt til røyere, ja, vi skulle rive i tøyma. Som gavverk noen som. Og det er han som styrer tøy. Ja. Og ikke vit. Men det er vi som får avgavene av at kunne være til organet, eller hva det nå skal nevnes. Ja. Ja. Det er altså
hans ønske å slippe uttrykke seg i jøknen og mennesker. Ja. Og altså, vi leser så ofertelig ofte hva det er nevnt om kærlega. Og til å si at han ønsker sitt kærlegs uttrykk og jøknen okkom som tryggva. Og det her, og som vi låser i 4. kapitlet, det her og til ligger at liva kattlen og verdia, det at vi liva og kærlega. På den måten kommer heimeren å kjenne Jesus. Og det ikke annen måte. Det det som Jesus sier her i Johannes 13 om at nytt på djevje til at de skal elske hver annan. At du skal heimere sanna at tid lærersvenner møyner. Det vet du på Ibsema. Vi har gjørskvalt, ja. Vi har 8 manns. Så det den øyne av dem som alltid sier at som han börjar nog så ofta på Ibsema vid bön. Och han säger att tack för det livande gärande i år. Alltså, det livande gärande i år. Ja, akkurat, ja. Den förre Adam, han var en livande sal. Men den sötne Adam är en livande gärande ant. Ja. Skjønner du? Jo. Och det är den ante som över fattak och något. Ja. Ja. Det akkurat, ja. Og det er så vi suttja ta i hele anden koma. Ja. At herfra brøytes Peter til dømmes. Ja. Peter som måtte fer til liknena. Ja. Ta og i arbeidsjentan konfronterer han vi at jo tror at eisen en av timene. Og så løyer han trutjaferna. Kjalt man var avhver om til åren. Men han klarer ikke annet. Men nå er kvitsånne ta og i hele anten kommet, det er løyve som Jesus kom via, kærlegans anten, nøye antena. Nå er Peter fullkomlig brøttere. Nå stender han fram, sammen vi hinnom etter stenta. Og han kunnger, altså, lønda, det her om Jesus, at Gud måtte sende han. Og han taler så kraftig til der, at han stender, at han stakk det i hjertet. Og den dagen ble 3000 mennesker frelst. Hva er måneden, Peter, gåve? Altså, du som ikke klarer å standa for en arbeidskjente. Og nå taler du så at 3000 mennesker ble frelst. Og måneden var at endamålet til Jesus var nått på Tamadan, at hele ante var kommet. Og det var det han ville. Og det er det som er løndamålet til åkken. Jeg ble omgatt livet av tås om det. At det ble så klart og tydelig for meg helt så etter flere 40 år siden, nesten 30 år siden, at det ble man verileg i min løyve. At det er nødja løyve vi hele andan som Kristus ui okkon. Og til ingen annan måte at vi kunne liva kattelen og verdja utan ui her hele andan. Stender røysen i Filippe, han tar Paulus omtaler at her, at han er hova færre igjen i verset av Kristusen, så det er menka bet. Men så er det akkurat som han stekker opp, og han sier, men om det er livet, og vi holdt noen gjemmer, avvøkst av verste møgnen, altså. Altså, det er godsverk, som han tar seg om det, ja. Så var det ikke hva jeg skal velge. Jeg har hova færre igjen i verset av Kristusen, så det er menka bedre. Men att vara ju hållt någon alltså lika om det nej var för tyckara skuld och då vet jag att det ska vara verande här det kom till fram och glädje ut runnet att så är vi det tryckvand. Det kom till framma och glädje ut runnet. Och det är akkurat det här som jag följer nu. Här är haft en verklighet i mun och liv alltså den glädjen och det är som fremme verst, altså. Ja. Han som fremme verst, altså. Det kom til fremme og glede og i trunn. Ja, det er... Alt det er bender av vi er sett til å liva for hver nøren. Ja. Og i Kristus. Ja. Ikke noe kan. Nei, det er...
Det höskar alltså öl ytla till det som hållter vila. Det hållter rein och sker egoisma. Det huxar om seg og sånt, og her omgått en tanke for noen øren, utan av avtrykket fra god til sjølven som ligger i menneskene, alle menneskene i verleggen. Men vi tror av Jesus Kristus, så har vi finnet lot i rydtje hans herre, og det som han virkelig innskjører. Men la meg helt lese til rett, her i Johannes kapitel 13, her i vers 4, at nytt på djevje tikkun, til å elska hver annan. Som jeg har elsket tikkun, skulle eisne tid elska hver annan, at du skulle alt sanna at tid lærersvenner møyner, at tid hava kærlega hver til annan. Annars det nesten kommer av mål alt, ja. Kan du be en av bønn, sa vi okkur? Herre, vi ber til om at du sikna det som kommer fram, og du varst herre om akkurat lov, alt det som fær fram og i kjøkkenen og ærene som rundet. Og du kjenner dere bedre enn vi kjenner dere selv. Så det du som løyve og i dere, herre, og skulle du ikke kjent. Du tekna løyve. Og du sier at du åpenberer det for dere, du og i dere, og vi og i der. Og til en så langt siden herre, at øye etter løyve virksomt. Det er også du at alt godsbøtten til tro etter tog, men halt det så køver til at du antallet, at du tar vel ikke at du skal tøye ratten til lika mokkere som vi tempel eller antans. Så sikkerhet det som vi får fram og i det, og det som vi har sagt, og det er virkelig herre, vi regner til å grupe gjørsten av mennesken. Bæge tøymon kjenner det, og ikke minst tøymon som har ikke kjenner det, men lønnes etter å være frelst. Jeg tøyne nøy i øynene og i trygg. Herre, vi legger deg tøyne hånd og takker for løtene. Og i Jesu navn, amen. Amen. Ja. Så hese parten av hjertemål kom enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Jaunon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, tusen takk for hesfer. Parstar av hjertemål som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter av Ektos Sjønvarsp. Hesen parsteren, han kommer eisner og lagt av YouTube, og han vil eisner sender av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.